Du får ju berätta hur det här mästerskapet började för din del. Att ta sig hit med det. Ja, resan den var väldigt lång. Efter träningen på morgonen så tog man bilen till Stockholm för att flygen från Köpenhamn var för små. Annars hade man bara kunnat sätta stavarna på tåget och hade varit fin och fröjd. Men det blev 6 timmar resa till Arlanda istället. Så glömde jag passet, så jag fick göra om ett nytt pass. Och så kom jag iväg ändå och sen kom stavarna inte fram. Eller det tog lång tid innan stavarna kom fram, så jag satt på flygplatsen hur länge som helst. Och så ville de inte ta mig till rätt hotell. Och så blev jag kom fram mitt i natten. Förutom det, krabbet att ta sig hit. Vad går du in med för känsla till VM? Du är taggad på att gå ut och tävla. Seniormästerskap, VM, brukar gå bra. Ja, senast i alla fall. Ja, senast i alla fall, ja. Ja, Moskva gick väl mindre bra, men... så det ska bli kul. Siktar du högre än en fjärdeplats? Nej, det gör jag nog inte riktigt, faktiskt. Sen skulle man ju ta emot det gärna. Men det är många som hoppat 80 och liksom även om jag har det inom min synhåll så kan jag inte begära det. Och efter OS-katastrofen förra året så vågar jag inte. Nu vill jag bara komma till final. Är det du begär av dig själv? Final. Jag begär det inte lika mycket som jag gjorde förra året, men jag siktar på det. Hur realistiskt är höjder mellan årsbästa 4,65 och personbästa 4,70? Ja, det tror jag inte ska vara några problem. För jag tycker att det är flera år som jag har gått och inte fått ut min maxkapacitet. Och nu har jag tillkommit stukningar och ont i handen och massa olika saker. Men jag har ändå tränat på bra. Så jag... Jag tror jag fortfarande har samma maxkapacitet som förut och den har varit högre än mitt personliga rekord.